Hej och välkomna till något vi kallar för julbordsakuten. Här kommer ni att få tips och lite tricks på en mycket fräschare, sundare, hälsosammare jul tillsammans med mig, Sofia och Elinor. Det är strax dags för julen och all julmat. Det brukar bli lite för mycket av det goda. Har vi några tips som man kan tänka på och som man kan ta till så att det blir lite lättare för magen och smälta den här enorma maten? Det finns mycket man kan tänka på. Framförallt tycker jag man kan tänka på att äta lite mer grönt. Ofta så äter vi ganska tung mat på julen. Det är köttbullar och julskinka och lite för sylta och dopp i grytan. Det kanske man inte äter så ofta längre, dopp i grytan, men framförallt att fokusera på att äta lite lättsammare mat på julbordet. Det finns ju många spännande sallader som man kan ta till och skapa. Ja. Många vackra julkryddor också som är goda att spetsa de här salladerna. Och vi har ju till och med preppat här och förberett lite grann. Vill du prata lite grann om de här nyttiga ingredienserna som nu finns i de här salterna? Jag tänker på, först har vi skapat här med rödkål och valnötter. Och nu börjar vi prata om vitaminer och mineraler och är det så? Ja, absolut. Vi kan ju börja med den här fantastiskt vackra salladen. Och här har man ju väldigt mycket färg och det är ju någonting som jag vill att man ska tänka på, just det här med färg. Livet blir roligare i färg. Men framförallt på tallriken också, för att i färgerna så har vi ju väldigt mycket av de här fina antioxidanterna. Och antioxidanterna är viktiga ämnen som bekämpar elaka ämnen i kroppen, kan man väl säga, för att förenkla det hela. Och här har vi rödkål. Kål är ju julens grönsak, eller vinterns grönsak. Just det. Kål innehåller ju väldigt mycket fibrer, vilket är bra för våra tarmar. Och tarmarna mår ju inte jättebra av all den här liksom tungsmälta maten. Fibrer, vi har även C-vitamin i rödkål, vi har andra mineraler och vitaminer. Och här har vi ju även lagt till lite blåbär, annan färg, men det gör ju också att det, liksom, det ser aptitligt och trevligt ut. Och lite juläpple i form av Ingrid Marie, och den är ju väldigt röd i skalet. Och här har vi ju väldigt mycket fina ämnen i just pektin, som är viktigt fibrer. Som är i skalet, jag tänker på. Ja, det finns i skalet, så man ska ha kvar skalet. Men här finns väldigt mycket fina ämnen som också kallas för prebiotika. Och prebiotika, det är ju alltså ämnen som våra tarmbakterier kalasar på. Och vi har jättemycket pektin, och det är ju framförallt ett fint fiber som vi hittar i äpple, men vi hittar det även i de här blåbärna, vi hittar det i andra grönsaker också. Så här har man ju en fantastisk vacker färgkomposition. Till den här så kan man strössla ner lite nötter, här har vi lite valnötter. Och det är ju faktiskt en av de nyttigaste nötterna som vi har, eftersom den innehåller mycket av omega 3. Just det, det behöver vi ju. Det behöver vi. Och om man tittar på liksom hur valnötter ser ut, så ser ju de ut som en liten hjärna. Ja, det gör de. Och omega 3 är ju också fantastiskt bra för hjärnan. Så valnötter och färger. Och det här är ju ett trevligt inslag på julbordet, att kunna ha lite färg då. Dessutom är det där väldigt gott. Det här är ju supergott. Och sen tänk om en fin dressing, alltså en fin kallpressad ekologisk olivolja. Med lite, där kan du ju variera jättemycket med olika örtkryddor, havssalt, du kan ha lite dijonsenap, ringla över, men liksom använd också kryddor. För kryddor är ju också mat som medicin, som också dels både förhöjer, men det är ju fantastiskt också för våra kroppar. Med just kryddörter. Så mycket att upptäcka. Ja. Vi har gjort mera sallader just för att vi vill promota för att äta gröna. Men vi ska prata om en annan
ganska vanlig företeelse på julbordet. Mm. Och jag tänker på sillen. Ja. Och sillen, det är ju faktiskt någonting som vi tycker är bra. Mm. Varför är den bra? Alltså sill är ju väldigt nyttig mat som vi har ätit. Alltså det här är ju har vi ätit under lång, lång tid. Det här är ju tillhör ju den nordiska kosten. Just. Och vi har ju alltså ätit sill. Alltså det var ju en stapelvara i många svenska hem och även i Norge och Finland. Vad som gör sillen så pass bra är ju att den är ju väldigt rik på protein, och protein behöver vi. Protein bygger mättnad. Protein innehåller aminosyror som vi behöver ha till alltså mängder med funktioner i kroppen. Mm. Så protein, alltså proteinrikt är ju bra. Men det här, Sofia, är så intressant. B12. Mm, just det. Det här B12 är ju en B-vitamin som väldigt många har brister på. Och har man brist på det här så kan man uppleva att man känner sig extremt trött. Alltså det är en trötthet som går genom ben och märg nästan. Mm. I sill så har du alltså 350% av dagligt rekommenderat intag i per 100 gram då. Mm. Så att du får i dig så mycket B12. Mm. Och sen är det ju också en annan sak med sillen, att den är rik på omega 3. Just det. Och det är ju den här fettsyran som många går runt och har brister på. Ja, och i fel förhållande. Jag har för mycket omega 6 och behöver mer omega 3. Mm. Mm. Och den här är ju väldigt rik på omega 3. Mm. Men dessutom så innehåller ju sill jod. Mm. Och jod är ju också en sån här mineral som, alltså jod hittar vi ju mycket i alger och sånt. Mm. Det äter vi inte speciellt mycket. Nej, det gör man inte. Nej. Men här finns mycket jod. Mm. Vi har även selen. Och i Norden så har vi selenfattiga jordar. Mm. Vi har mycket brister på selen. Mm. Plus att vi hittar D-vitamin i sill. Mm. Det här är ju liksom en fet fisk, och i feta fiskar så har vi mer av fettsyror, och vi har mer av D-vitamin då. Så att mer sill helt enkelt. Ja. Så vi frossar gärna i sillen, och så vill vi gärna frossa i så mycket grönt som möjligt. Mm. Rödkålssallad, vi har även skapat en grönkålssallad. Mm. Så det vill vi föredra till julmaten istället. Precis, och titta här på den här grönkålssalladen. Grönkål är ju faktiskt en av de nyttigaste kålsorterna som vi har. Den innehåller alltså mer än dubbelt så mycket C-vitamin än en citrusfrukt. Ja, wow! Och det tänker man kanske inte på. Nej. Och här har vi lagt in lite mandlar. Det är också en fantastisk näringsbomb med fina fettsyror och mineraler och annat. Och lite citrus. Och citrus hör ju verkligen julen till. Så det ska vi frossa mycket, mycket mer i dag. Det blir så oerhört vackert också. Ja, men alltså det här är ju färg. Alltså det är ju, det ger ju verkligen en... Ja, men det blir så, det blir som en tavla, tänker jag. Mm. Mm. Jo, Elinor, jag tänker så här, det är inte alla gånger som man gör sitt eget julbord och kan styra över sina rätter, utan man går ju bort ibland och blir bjuden på ett julbord. Har du några tips hur vi ska tänka här? För det kanske inte finns så här mycket grönt som vi pratar om. Mm. Har du några tips? Ja, alltså jag tycker att man ska inte vara vrålhungrig när man går iväg och ska äta julbord. Mm. Det är ju bra om man är hungrig, men se till att ha ätit bra frukost innan, kanske något mellanmål. Mm. För att är vi vrålhungriga, då tenderar vi att äta oss ganska så proppmätta, och det blir ju verkligen inte bra för magen. Så se till att ha grundat bra och ätit någonting innan. Mm. Och sen är det ju så här att ät mycket av det gröna på julbordet, så du fyller upp med det. Och det är jättebra att tänka på det första vi gör. För äter vi någonting, till exempel som grönkål här, så är det lite bittert. Mm. Eller rucola eller någon brysselkål, det är ju lite bittert. Och det här kommer faktiskt att hjälpa till att matsmältningen kommer igång. Mm. Och det så behöver vi ju. Ja, det behöver vi. Så liksom hjälp matsmältningen genom att äta lite av det gröna först. Och sen så är det ju så här att ät i lugn och ro, allt det där vet vi. Mm. Men ta det lugnt. Alltså, ofta så är det ju bra om det finns olika storlekar på tallrikarna att välja en mindre
storlek. För att det här är ju sizen under en vanlig tallrik. Just det. Och det kan man ju tänka på om man ska ordna julbord också. Mm. Att man faktiskt kan stoppa fram lite mindre tallrikar. Man kan duka med den där storleken lite grann. Mm. Och då fyller man ju inte liksom berg. Mm. Nej. Och sen att man går fler gånger. Mm. Man äter långsamt. Mm. Mm. För att det tar ju kanske 20 minuter innan då den här mättnadshormonet hinner kicka in när vi äter. Mm. Njut av maten, ät i lugn och ro. Mm. Och sen fokusera på sillen och grönsakerna, laxen och det här som faktiskt är, som innehåller protein och näring. Det är ganska ofta man blir bjuden kanske på glöggmingel eller glöggparty. Mm. Och för att hitta lite liksom hälsosammare alternativ så har ju vi funderat på det här. Mm. Och så har vi skapat någonting som kallas för glöggkombucha. Mm. Mm. Istället för den här traditionsenliga ganska sockerstinna glöggen. Mm. Mm. Så det här är en glögg på kombucha. Det är havtornsjuice. Sen har det varit de här traditionsenliga glöggkryddorna. Det är stjärnanis, kanel, ingefära, kryddnejlika. Och så får du den här riktigt juliga känslan, men ingen socker. Ja, den är, och den är god också. Den är fantastisk. Ja, den smakar fantastisk. Ja. Sen har vi dessutom, jag menar i glöggmingel så har man ju då de här små aptitretarna som vi kallar för. Mm. Har vi skapat våra egna. Mm. Som vi kallar för julmacarons. Ja, alltså de är ju helt underbara. Det här är ju konstverk, skulle jag säga. Ja, det är mat för ögat och det är det som är det fina med när man skapar även de här kanske lite mer hälsosamma. Mm. Mm. De här julmacarons har vi helt enkelt skapat med, det är ärthummus och det är vanlig hummus som är emellan. Och sen är det är morötter i olika färger, polkapeter och gurka. Mm. Ja. Ja, men det är fantastiskt. Och här kan man också variera fyllningen. Man kan ha guacamole istället om man inte vill ha ärthummus. Mm. Man kan ha olika former av rörer, auberginrör eller annat. Så det är egentligen bara fantasin som sätter gränser. Men titta på dem, de är ju hur vackra som helst. Och goda. Ja. Mm. Vidare in på glöggminglet då, så är det mycket, det är godis och så vidare. Mm. Och här vill vi gärna promota för lite vanliga nötter, eller hur Elinor? Ja. Mandlar, valnötter som är bland de nyttigaste nötterna vi får i oss. Ja, men det är ju så, för att vi får i oss så mycket socker på de här glöggminglarna överlag på julen. Mm. Så jag ska säga, fokusera, visst ät någonting om du vill ha en liten munsbit, men fokusera på, finns det nötter så ät det med fördel. För här har du ju både fibrer, du har proteiner, kolhydrater och du har faktiskt väldigt mycket näring också i nötter. Du har ju zink och magnesium, du har lite järn, du har kalium. Alltså nötter är ju näringsbomber. Elinor, ska vi provsmaka på våran kombucha-glögg? Det gör vi. Varsågod, ta ett glas. Tackar! Så säger vi skål! Julen är ju förknippad väldigt mycket med dessert, med sötsaker, godis och så vidare. Det är väldigt mycket socker. Och här har vi också tänkt lite hälsosammare, lite nyttigare. Och så har vi faktiskt skapat lite alternativ här som känns riktigt, de är riktigt goda. Absolut. Vi har bland annat gjort en liksom, ris à la Malta chia pudding, kan vi kalla det för. Mm. Där vi får med oss ändå julens dofter och smaker. Ja. Tänk på kardemumma som är en sån här klassiker. Mm. Och sen är det ju lite kul med den här, för att alltså, det här är ju nästan, alltså ris à la Malta är ju ganska tungt. Risgrynsgröt innehåller väldigt mycket mjölk. Oftast är det en del som inte tål mjölk så bra, men det blir ganska maffigt. Här, en chia pudding, det är ju mycket snabbare att göra. Mm. Plus väldigt mycket mer näringsrikt. Så att den här är ju ett fantastiskt läckert recept på efterrätt som du kan ha på glöggminglet eller julbordet. Med chiafrön, valfri växtbaserad mjölk, lite kardemumma som du säger. Och att använda sig av lite bärkompott. Precis.
precis. Mm. Och sen har vi ju skapat lite sötsaker också, för det tillhör ju julen ändå. Ja. Och någonting vill vi ju kalasa på, så att säga. Mm. Och vi har ju gjort de här otroligt goda saffransbollen som vi kallar det för. Alltså. Saffran är ju en fantastisk krydda. Mm. Ja, men inte bara, alltså det är ju en julkrydda och man förknippar den med julen, men den har ju också medicinska egenskaper. Att den faktiskt kan lugna nervsystemet, den kan ge oss lite mer serotonin och så vidare, att den får oss att må bra. Men så förutom det, jag som gillar att nörda ner mig i alla de här liksom medicinska sakerna, så titta vad vackra de är och nyttigt julgodis. Mm. Mm. Vad har vi de här då, Sofia? Vi har cashew. Och sen är det lite kokosolja, saffran då som sagt var, och sen så rullar vi de här i kokosflingor också. Mm. Jätteenkelt och gott att ställa fram det här. Vi har ju faktiskt bakat här ischoklad som en klassiker också faktiskt, som vi tycker den är helt okej. Det är ju mörk choklad som har mycket mindre socker, och sen har vi helt enkelt kokosolja med. Precis, och här kan man ju tänka på att man tar en så mörk choklad som möjligt, för att alltså kakao är ju väldigt näringsrikt, bland annat innehåller den antioxidanter med mycket magnesium. Men ju mer halt kakao, desto mer näringsrik. Så att mörk choklad, och i det här fallet kokosolja, det blir ju nyttiga små munsbitar istället för de här liksom ljusa chokladpralinerna som bara innehåller extremt mycket socker. Så här har vi också näring, vilket är bra. Så fantastiskt. Mm. Elinor, får jag bjuda på en saffransboll? Åh, tack så mycket. Vad gott. Elinor, ska vi prata fibrer? Det gör vi. Mm. Alltså jag älskar fibrer. Ja, du gör det. Alltså på det här alternativa julbordet som vi pratar om här nu, så har vi mycket fibrer. Och fibrer äter vi för lite av. Fibrer behövs till tarmbakterierna. Det hjälper också till att få bort förstoppning om vi skulle ha sådana besvär. Mm. Men grönsakerna här i form av örthummus, det här är ju mycket fibrer. Nötter har vi mycket fibrer. Titta på den här chia-puddingen, här har vi jättefina gelébildande fibrer som också är väldigt bra för tarmslemhinnan. Även i den här bärblandningen har vi pektin som är bra också för flera goda tarmbakterier. I de här bollarna har vi nötter, vi har kokos, vi har lite dadlar, här är också mycket fibrer. Plus i våra sallader. Grönkålen, rödkålen, alltså allt det här. Så prebiotika och väldigt fint julbord också för tarmfloran. Stötta matsmältningen under julen. Vi äter ofta för mycket och det är tung mat. Här kan vi behöva stötta matsmältningen. Holistics måltidsenzym hjälper dig att bryta ner kolhydrater, protein och fett och gör att du får en mycket, mycket bättre matsmältning. Sen har vi även magsyrabalans, och den hjälper dig att också främja matsmältningen genom att du får ett tillskott av saltsyra, som också är viktigt för att kunna smälta maten. Julen är snart här, eller hur, Elinor? Och får vi skicka med lite härliga hälsningstips eller hälsotips? Ja, vi har ju pratat om väldigt mycket vad du kan välja av på julbordet och glöggminglet. Men kom ihåg att sätt inte ambitionsnivån för högt, utan det kan räcka gott och väl med att du gör någon sak av allt det här vi har pratat om. Mm. Det viktigaste är att du tar hand om dig. Och tar hand om varandra kanske? Ja, men absolut. Och framförallt att se till att få in lite rörelse varje dag, att vi blir ofta för stilla sittande. Och försök att hitta liksom en njutning i allt det vackra som vi faktiskt har runt omkring oss, och ta hand om dig. Och med det, Elinor, så vill vi önska alla en jäkligt god och hälsosam jul. Det gör vi. Hej då! Hej då!